Hej och välkomna till dagens lottning, Fantasy Premier League, Ginola. Ja, det är underbart att vi är här nu äntligen till den här enormt spännande lottningen. Vad tror du? Jag tror att det kan bli spännande. Och vi ser här att några lag har ju också en liten fördel i och med att de är sidade. De 15 första lagen är sidade. Ja, och det är... Vi drog linjen vid den 14 december och följande lag är direkt sidade in i kuppen här. Timmenabben, Henny Banny, laget bakom FC, Squat FC, Kurva, Nordal, 1897, Skira, BK, The Blues, Collins grabbar, FC Trefasco, Hibbets Heroes såklart, blå period, hashtag 98, BK Snoka, Blåbärskungen och Alex F. De har vi. Vilka ska de möta? Ja, det ska vi veta nu. Reda på nu. Och en sak till. Timmenabben har ju också en fördel till, faktiskt. Kan man säga. Timmenabben har en jättestor fördel. I och med att vi är 31 och vi vill ha 16 lag kvar till andra omgången, så får Timmenabben möta två lag. Åh, verkar jobbigt kan man tro. Men se, det är det inte. Två lag ur första matchen kommer gå vidare. Ja, så är det. Så är det. Ska vi köra igång? Är vi redo? Ja, då kör vi. Då ska jag dra första. Timmenabben kommer alltså möta två lag. De kommer möta... Bam, bam, bam. Ja, Kaiser Frans. Kaiser Frans lyckas... Känns ju ganska bra för mig också. Det förstår jag. Men det kan bli svårt ändå. De andra de ska möta är Chelsky. Vad vet vi om Chelsky? Ja, inte så mycket kanske. Nej, de har inte varit framme någonting direkt hittills. Nej, kanske inte. Vi går vidare till Honey Bunny. Ska vi se vad Honey Bunny får för motstånd. Paquito FC. Paquito FC. Perfekt. Ja. Vi går vidare. Laget bakom FC. De får Rainbow FC. Rainbow FC. Det här går ju jättebra. Ja, vi är redan nere på fjärde mötet här. Squat FC. Squat FC får möta London FC. Ja. Vi tar nästa. Och då har vi Kurva Nordal 1897. Som får möta... den före detta chefen. Lily White. Spännande. Mycket spännande. Sen så har vi nästa match och det är då Skiro BK, BK ja. Som möter Skoskav. Oj, oj, oj. Sen har vi... Spännande möte, The Blues. Jakob, min gamla studiekompis där. Se där. Ja. Det ska bli Chelsea-fan också, va? Jajamensan. Ja. Och Jakob och The Blues får möta Hövding H. Hövding H. Sen har vi nästa match. Kolles grabbar som får möta. Ja, de kan vara rätt så farliga de faktiskt. Y-front FC. Som jag tror har tagit sig lite på slutet. Sen har vi förra månadens segrare. Mm. FC Trefasco. Som får möta Team Björs. Och då... Nu får du möta Björn? Vem får jag möta? Vi tar... FC Lissebo. Har inte visat någonting direkt hittills. Men de slår väl ut mig direkt i kuppen där. Ja, kuppen. Vi går vidare kuppen. Till sonen Simon. Blå period. Ja, ska vi se. Får möta Villa Park. Mycket spännande. Det är Johan Almgren, han jag läste franska med för 40 år sedan. Det ska bli spännande. Vi går vidare till hashtag 98 som får möta Dial Square FC. Harald från Storuman som jag har varit i Liverpool med. Det var en trevlig resa det, Harald. BK Snoka. Ja, vad kan de? Eller Snoka kanske det ska vara. Ja, BK Snoka. Ja. Jag vet, han har varit duktig förr. Inte lyckats riktigt sista tiden, men han är bra. Han
Trelleborg Albions. Då har vi två matcher kvar. Då är det Blåbärskungen, min bror, som ja, snart är fatt kanske, har man kämpat på. Han får möta Loose Cannons. En tidigare månadsvinnare skulle jag ta för mig. Precis. Och sist ut, men inte minst, Alex F. som får möta White Hart FC. Sådär. Det var första omgången i kuppen. Och när går den av stapeln, Björn? När är det? Det är 26 december, annandagen där. Alltså, vi är inne i december. Dubbel belöning till månadens coach. Och kuppen kör igång. Det känns som allt händer i december. Sen har vi hela våren kvar också. Okej, bra. Vi tackar för visat intresse. Lycka till i kuppen. Hej. Hej.